Då ska ni vara hjärtligt välkomna till ett avsnitt av Ultimate Guitar Gear Podcast. Jag heter Ulf Edelöf. Och jag heter Fredrik Hegerhammar. Yes, ja men vad gött. Äntligen här är vi tillbaka. Ja men verkligen. Mm. Eh, lite kaffe i koppen, eh, hörlurar på, för idag blir det... Stereo! stereo. <laughs> ja, nämen vi ska prata om stereo, alltså det här hur man kopplar och varför man ska köra stereo på en gitarrig. Vi ska även snacka om passiva pedaler, Fölster har det som ämne idag. Eller passiv, passiva effekter. Passiv elektronik, ja precis. Någonting mm. som använder till gitarr passivt. Och sen har vi då ett fantastiskt delay från Walrus Audio. Meraki heter det här. Mm. Så häng med. Yes. Stereo, det, vi ja. ska vi säga så att det var ju ett jäkligt härligt följsterinslag om stereoförstärkare just. Ja, det var inte så länge och då sedan. Det var då vi ja. sa det, att vi, det här ska vi komma tillbaka till och mm. det tillfället är nu. Vi har studsat tillbaka, första uppspelningshuvudet är nu helt ja. enkelt. <laughs> Precis. Och vi har, ju, vi har ju verkligen varit och berört ämnet eh, i, i många gånger, inte minst beroende på att vi har, liksom, ja, jag har till exempel ramlat i den här stereogrytan lite grann med mitt sådana här parallella bord och sånt och mitt så här. Och du har sista tiden, ja. inte minst, också hamnat liksom i ett stereoläge, va? Det har smittat av sig när jag sitter hemma och spelar. Mm, och mm. det är väl också det som är lite grann... Jag vet inte hur vi ska göra upplägget. Ska vi prata om någon historia eller någonting? Eller ja, men lite grann tycker jag. Ja, okej. Men då kan vi säga då att mm. nuläget är ju lite grann så att det är liksom... Uh, mer och mer stereo. Det är nästan så här, som vi sa innan vi tryckte på räck här, att det är nästan svårt idag att inte spela stereo mm. uh, nu när man har de här uh direktlösningarna så att säga. Ja. Alltså grejen är att pendeln har ju verkligen slagit tillbaka tycker jag. jag menar, om man går tillbaka till, eh, om man bara kollar lite historik, jag menar stereo, att köra då stereo är ju egentligen, jag vet att jag faktiskt att pedal show har ju snackat, tror jag i sista avsnittet, det här med att köra två förstärkare och går också igenom det här, men när man använder effekter i stereo eh, och det som ursprungs stereo var egentligen wet dry som man körde i studion då, att man la effekten parallellt till bordet och sen slår man då liksom gitarren parallellt. Och då fick man då eh, någon form av stereobild av det hela. Och stereo handlar egentligen om att man har olika källor, två källor, eh, ljudkällor där man liksom diffar tiden lite grann för då, då triangulerar hjärnan ett djup i ljudet när man har två likadana ljud som kommer lite grann till och Då skapas det här bredden i huvudet på folk, eller hur man ska uttrycka det. Så att, och sen lite fast forward så var det väl egentligen på 80-talet som stereogrejerna började myggas liksom in i gitarrriggar. Och då inte så lite heller, för då kom ju hela de här racken. Ja men det var precis, det var ju mm. när flyttade in i gitarriggen. Ja man men säga. precis. Och det började förstås mellan de här liksom, studiesnubbarna i Lej Eller börja, börja. Jag tror att Gilmor Gilmorm här var väldigt tidiga med det också. Men, men då var det ju den här kylskåpsracken med de här riktigt fina Lexicon eventide-grejerna och sånt. Just det. Men det här avsnittet när vi pratade med Fölster om stereo. Och just mm. det här med, du som har en 345 till exempel som är stereo. Nu mm. är den ju modifierad så den är mono Ja, Men, men, men original så är de stereo. Ja. Men där var man väl inte ute efter bredden. Där var man väl ute efter mer att man skulle få Halsmycken och stallmycken med olika... Eller vad, vad tror du var orsakerna? Eller var det bara hippt helt enkelt? Att det jag var stereo? tror, ja men jag tror att helt att... att ja, hela det var inget annat i bandet som var stereo. Nej, men jag tror att det hela Det var av samma skäl, tror jag, som alla bilar fick fenor på slutet på 50-talet. Därför att Space Age-grejen var ja, inne. och det kunde ju och, och stereo, stereo hifi sarna hemma började dyka upp. Och då blev det populärt att använda namnet stereo. Och det det handlar om att skicka en mick till varsin förstärkare eller varsin högtalare inom ramen för en stereoförstärkare. Mm. Och då får man nog någon form av lite stereobredd faktiskt. Ja, precis. Men jag tänkte mm. just på den tiden, nu killgissar jag, men mm. jag, tänkte att, jag tänkte också liksom så här, hur Telecasten, nu vet att den var bas, man skulle kunna spela lite baskomp nästan på gitarren. Att det kanske var en sån grej att man ville liksom ha halsmycken och stallmycken samtidigt för att det skulle liksom simulera någon form av gitarr och basförhållande. Ja, och, och, förstår och, och, jag tänker? ja, jag förstår precis hur du tänker. Och jag är inte... Mer än att det skulle vara en bredd. Ja, jag fattar. Jag, jag tror det också. Jag tror att det var mer en ljudgrej än att Oj, vilket stereodjup. Om, om man inte hade Magneton då, då som mm. verkligen använde stereon för att skapa den här fantastiska ja. vibratoeffekten. Så många var ju där och, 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 och dabblade lite grann med det här konceptet stereo och kanske inte använde liksom själva benämningen på riktigt rätt sätt. Men skitsamma, det var ju... Och vad de var ute efter vet jag jag tror inte riktigt de visste själva faktiskt. Nej, det jag tror de experimenterade, cool. ja, men exakt, cool. de kunde göra det och yes. sen testade de. Och sen så var det inte så många gitarrister som fattade egentligen. Men, men det som hände på 80-talet då, liksom när de här effekterna började användas på gitarr, var ju att man jobbar med stereo. Och sen så när folk tycker att man tappade liksom kärnan så blev det wet dry wet, som hade stereo med en torr i mitten. Och det gjorde ju folk en absurdum kan man väl säga. Med gigantiska riggar på 80-talet en bit in på 90-talet. Mm. Och sen slog det ju det tillbaka lite grann med grunchen och allting sånt. Och helt plötsligt skulle folk ta, ta fram sina gamla electromagnics Och det skulle vara basic basic mm. och vintage och sånt. Mm. Eh, så att egentligen så var det under hela 90-talet. Så var det ju, alltså stereo och guitar, Det var ju totalt, det var, det var liksom helt fel. Nej men stereo var mm. så förknippat med en tid, alltså, precis som du säger, det är ett sound. Alltså. Mm. Du kan ju spela rockabilly med stereo, det är inte det. Nej, nej. Det är inte nej. Liksom, nej. fenomenet stereo som är problemet, utan det är att man tänker, jag ska stereo, alltså jag tänker ju oavkortat på GP8, liksom. förstår du vad jag menar? Ja, det, ja, blir, det blir ju det liksom. Ja. Och, eh, men precis, och jag menar, så alltså att stereokonceptet blev så förknippat med det soundet. Inte på precis som du säger, det har inte med stereo som upplägget Gör, utan mer att när folk körde stereo så var det kompressor, chorus, delay, reverb och så mycket grejer så att bara gitarrljudet försvann. Liksom. Men körde du stereo när du gav sig? Jag hade en GP8, den var ju då... Inte riktigt, jag kommer inte ihåg, jag tror inte den var true stereo. Den, var inte, den hade den här, du gav, jag tror den Stereo stereokorus, men jag tror inte delayet var i stereo om Nej. jag minns fel. Så då körde jag, då körde jag med två starkare och drog på jävla massa korus så att hela mm. tonen bara försvann. Så att jag testade, men det fastnade inte riktigt. Jag tror att jag är omedvetet har mm. spelat stereo, för att jag hade ju en sån här GK250ML och den mm. är ju stereo. Ja, den, jag den har ett stereo-korus inbyggt. Ja, jag tror man ja. kan välja på stereo -mono. jag tror att jag spelar med mono. Ja. Men sen hade jag ju, efter den hade jag ju en Ada MP1, ett Quad och ett stereoslutsteg. Ja, och det. två högtalare, så jag har ju absolut spelat i stereo. Ja, det har du ju verkligen gjort i sådana fall. Liksom. Ja, och det lätt gudomligt. Men jag kommer ihåg också när då, den hade jag precis då när jag började spela liksom så, mera med band, mm. om du vet, Och då försvann det ringen ganska snabbt, för att det, det vart liksom för stort. Och svulstigt. Yes. Och, och där har vi då hela problemet med, med det arvet vi har från 90-talet. Och det är ju egentligen två saker. Dels så ville ju folk när de hade de här racken att då vill man dra på ordentligt. Så, ja, att, så att man fick liksom värde för pengarna så att säga. Och dels så Ja, men och sen så var det det här med att det var dubbelt så mycket, det var mycket grejer att släpa på. Mm. Så till slut så blev det här en dinosaurie som dog ut av sig självt av de två skälen. Just det. Därför att soundet blev, var inte inne då och passade inte riktigt och folk hade kramat ut för mycket av det. Och det var en jobbig grej att bära på. Mm. Och racken blev ju omodern och skulle användas pedaler. Liksom, men, men om man då rullar framåt mot 90 och framförallt 2000-talet då, så börjar då dyka upp. Jag menar, jag vet inte vem som var först, men menar, om man säger så här, Line 6, Zoom, många av de här. Mm. Framförallt Line 6 då med sin... Den här bönan. Ja men precis. Pod, pod, och, pod, ja, precis. och inte minst då deras äh, stora stompar då. Ja. Äh, gjorde att helt plötsligt så, och då introducerade, de introducerade egentligen hela den DSP-teknologin. Så helt plötsligt så kunde man ta en svindyr rackburk som vart stereo innan och flytta ner och göra samma sak i en liten pedal. Men du, jag så... måste säga en liten grej däremellan. Mm. För att jag hade ju väldigt många vänner som körde eh, DD. Vilken version var det som var stereo? Finns det, finns det någon sån? Jag tror att DD2an från början var egentligen... Dry-Wet? Exakt. Det var den, den, den stod, stod stereo, stereo, men, men det men var det här... Var, men, ja. tro, men det kom väl någon annan sån DD som hade, man kunde köra pingpong på mellan två sådär, har jag för mig? Eller? Ja, det är nog betydligt senare så. Ah, okay. Det var säkert DD... Någon jag är annan inte så gammal, du vet. Nej, <laughs> <laughs> precis. Men ursprungs-DD2an och 3an hade wet dry ut. Ja, så du kunde simulera dry, det ja precis. ja precis. Och så mm. fanns, fanns det någon stereo-effekt, jag tänker utav de där som kom, jag tänker, hade Dodd någon? För jag ser framför mig att det var någon som hade en sån med två ut som det vart så här ping pong, liksom. Det är möjligt att det var lite längre, alltså en bit in på slut på 80 på 90-talet om det fanns då i, i stompboxformat Alltså ah, Nu pratar jag 90-tal då för det var ju då ah, när jag exakt, liksom, spelade. Alltså det fanns, då började multieffekterna komma och allting ah. sånt. Men om du tänker tänk på en vanlig pedal som hade det så mm. fanns det säkert men jag kommer inte ihåg. Ah, jag hade ju förresten såna här, jag hade ju också band-ekosterio. Visst gjorde Roland band-ekosterio också? De gjorde nog wet dry också. Det var också annars så just det, just det. blir det inte, annars blir det svårt. Annars blir det två band. Ja exakt, <laughs> precis. Det var något koruset och sånt i det som kanske var stereo. Ja, det det jag kommer inte ihåg, ja. men, det, ja. men, men det fanns ju där alltså alla Det började komma runt 90, precis. Ja. ja. Nej men alltså, alltså, så att, jag menar om man bara ska fortsätta lite grann så är det ju så att när vi kommer in på 2000-talet så händer det ju någonting. Jag menar det exploderar helt plötsligt och alla de här brandsen som, som nya som dök upp då. Eventide har ju varit med länge men de kom ju med, med sina liksom factorpedaler och... Just det. Strimon börjar komma och eh, menar, alla, ja, bit på 1000 och 2000-talet, ja men då hade vi ju Ventide, Strimon, Source Audio, Chase Bliss har kommit lite senare, Marys får vi inte glömma. Eh, ja, det Keely, är det nästan då. Kili, UA, Boss, ja men precis, de, mm. de sista tio åren. Ja, det. Och det är väl den tiden som är intressant, därför att det som har hänt är ju då att det har ju kommit så, fantastiskt kraftfulla pedaler som gör modulation, delay och reverb då, som är de som man i första hand använder i stereo. Och helt plötsligt har ju det här rack-soundet, eller rackkraften kan man säga, flyttat ner i pedalform. Ja, men absolut. Så att helt plötsligt så börjar de här pedalborden som var då av tradition, eh, mono och folk har bara kört mono därför att det är så pedalerna funkat. Helt plötsligt så hamnar en massa pedaler på pedalborden som är stereo. Mm. Eller du kan köra stereo. Och då öppnar ju sig upp en möjlighet för folk att göra just det. Men det känns som att väldigt många använder de här askraftfulla pedalerna men fortfarande kör mono. Ja, men jag tycker inte mm. det är konstigt alls. För att mm. det, det är ju för att man inte orkar släpa starkare. Och det är mm. därför det är tillbaka nu igen. Eftersom det är ingen som spelar starkare längre. Nej. Eller vi gör, men. Ja. men och sen så det är det likadant när det varit, jag vet inte hur länge sedan det var, 15 år sedan, det har varit väldigt poppis med Dry Wet. Ja, precis. Eller Dry Wet, Wet Dry Wet till och med. Alltså, ja, ja, Van Halen-setupen som mm. på alla de här forumen du och jag hängde då för 15-20 år sedan. Där var det ju väldigt populärt. Mm. Men man skulle väl kunna göra en killgissning att merparten av de som hade den setupen spelade inte live. Nej, och jag tror fortfarande att de som hade den setupen på den tiden fortfarande körde mycket rack. Jag tror att... Ja, men precis. Men de hade tre, fyra mm. tolvor och då tre toppar. Ex och ja, men det de, men, men, men de började flytta ner där då också när h 9 kom, skulle jag vilja mm. påstå. Den har väl varit med oss ganska länge nu, men då var det verkligen så att... Ja, men jag kommer ihåg de där klippen första gången jag hörde på gear, inte that, Jo, The Gearpage Inte that, that tänkte, show. Nej, inte I, That Pedal Show. Page, utan The uh, Gearpage-forumet uh, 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 Just det Mm. så var det någon som hade lagt upp just det dry-wet-soundet. Mm. Och jag kommer att torska dit direkt, och jag har ju kört det ända sedan jag hörde det första mm. gången. Mm. Och det är ju en form av stereo, men inte stereo-effekter. Nej, precis. Och, och, och grejen är att jag upplevde att det fanns lite litet motstånd för, från gitarrister som hade de här pedalborden att använda en setup som ursprungligen kom från racken. Så att det tog ett tag, tycker jag, innan folk liksom omfamnade wet-dry. Och sen har det tagit jättelång tid innan folk har börjat omfamna möjligheten att köpa köra stereo. Fast med effekterna effekterna haft det i 10, 15, 20 år. Liksom, ja egentligen. men absolut, men eh, nu får du rätta om mig om jag felar för nu vet jag inte rent tekniskt. Men jag mm. tänker mig, det var ju sånt himla tjat först om när pedalerna kom att det skulle vara true bypass. Det, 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 mm. det kommer ju ingen av oss glömma. Nej. Eh, men det här analog... Dry through, dry through ja. var ju då det som alla pratade om då. Och det tror jag också var en anledning till att många inte ville ha stereo. Mm. För att alla de där tidiga hade inte det. Nej, och, för, och det är fortfarande så att de pedalerna som inte renodlade delay reverb-pedaler, alltså som har lite modulation i sig, ja. som alltså H9, H90, mm. eh, några andra här, de har ju inte det där, därför att när du ska ha massa olika typer av effekter kan du inte ha Alltså jag tror det är väl så, om du ska ha digitala modulationseffekter, man kan inte ha analog drive-thru. Därför att det funkar inte, utan då måste du digitalisera signalen. Source Audio kom precis nyligen bara med sin Nemesis med, wet, eller med analog drive-thru, och den har ju varit liksom har de digital. Ja, de har kommit det? en version. Okay, ja. och, den, och det kan de göra för att det är delay, så att säga. Ja. Men de kan inte göra det på den om det kan vara deras ventris. Jag kommer inte ihåg riktigt. men jag mm. tror att det är så här, det är många, många använder den termen, ja. men många hör nog inte skillnaden heller. Nej, och, jag, eh. och så, så är det förstås. Och sen så är det så här att, ja, jag hör det här, the digital sheen, som alla säger. Och jag vet i tusan om man hör det på Nej, en men gör man det inte... så gör man det. Ja. Det, är inte, det är inte det, men jag mm. menar bara att, att man... Eh, har du en rigg där du har ett delay på <laughs> hela tiden, så är det inte analog true, through. dry through, dry through. Dry through. Nej, precis. utan den går ju genom processorer då. Äh, men... alltså, nu, nu börjar det komma mixar och, och, och det, men generellt skulle jag säga. Alltså, till delayen har nog väldigt ofta haft analog dry through, men det är ju de här H90, de här Source Audios grejer som inte haft... Ja, Nej, men du förstår till. vad jag ja, menar. Ja, jag förstår jag exakt. Och, och då ja. börjar det komma upp andra produkter då, som löser det, här, till exempel Paralysen som du har. Ja, och det, det är ett det, mäckigt sätt att lösa det på ja, men säger. Det, det kommer ju också mindre mixar från RJM, kommer jag ihåg, förr i tid, Alltså ja. Sådana som gjorde det att man kunde då mixa in det, på ett annat, så man fick den här analoga. Men än en gång, det, det kostade ganska mycket pengar och det var ju ännu mer grejer man skulle släppa. Ja, precis. Och köra en, en, en linemixer, oavsett, en eller en liten annan grej, är ju mäckigt Och du måste, ha, liksom, du måste kunna sätta effekterna på... Uh, kill Rai och sånt. Mm. Så, att, så att många valde att inte gå den vägen utan det kanske sket i, i... liksom körde helt Ja, precis. Mm. Uh, men, men, och sen så kommer det fler och fler coola effekter och till slut så kände jag personligen då som Förr i tiden hade jag kört lite stereo, men inte gjort gjort på flera år. Jag har kört mycket wet dry också, tyckte det var fantastiskt. Jag började säga, men vänta lite grann här, ska inte jag testa? Jag har, alltså man har den här, du vet, Chase Bliss reverbet och man har H90. Och sen hade jag då idén om att köra mina Rose Delay i stereo och så här. Så att jag, jag blir lite frästad av hela. Och då använde jag en, en Line Mixer, så att jag håller då hela tiden den torra signalen parallellt. Men det är någonting i upplevelsen att köra stereo med, när du har då effekter som är gjorda för att kunna köra stereo med en riktig schysst stereo-bredd stereo ja. då får man någonting som jag har gått i mål på. Jag ska, och, men jag ska också säga att jag sitter ju oftast hemma med det här ljudet. Jag tänkte säga du har ju, ja. jag, du har, men det skulle vara kul mm. om du tog med dig till replokalen. Ja, och grejen är så här, och nu kommer du, du har ju inte spelat stereo med ett band. På. Nej, och nu kommer man till en, en av elefanterna i rummet. Och det är ju det här liksom att, när ska man då använda det här fantastiska stereo-imagen och djupet och allt det här och den grejen. Och är man i så, som i vårt band, med två gitarrister och en keyboardist, så kommer det inte finnas utrymme för riktigt. Han får stereon. Ja, typ. Men, men, och det, och det, som, det man då kan tänka sig är att det är en trio, att du är en som gitarrist, du kör... Och sen också lite typ av musiken, vi kör inte den musik som passar med stereon, men ska du köra lite mera... Låt oss säga att du kör liksom som, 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 som polis till exempel, som en kör en trio. Mm. Och där gitarren lägger mycket, så här, mycket stämningsgrejer och sånt. Då hade det ljudet varit klockrent och då hade det fått plats också på ett mm. sätt. Vilket då inte kanske en stereorigg skulle få på samma sätt. Men samtidigt så upplever jag så att stereoriggen i sig, vi kommer tillbaka till det här liksom att det har egentligen inte att göra med, alltså drar du på sig svissar och svursar överallt så kommer det ta plats. Men om du är väldigt Liksom försiktig med hur du lägger effekterna, så tror jag faktiskt en, en stereo-rig skulle kunna få plats också. Alltså i vårt band så mm. skulle du lätt kunna spela stereo. Jag tror inte du skulle vilja ha på det hela tiden, men, men mm. ganska många partier där man skulle vilja sväva ut lite och ja, ja. Eh, få det här. Men, vi, vi har ju det här tribute tributbandet eh, 12 april, eh, gamla Enskede Bryggerier. Ja, de som vill bäst... komma. Vi kommer pusha det när det närmar sig. Nej men alltså vissa partier som man gärna skulle vilja eh, bredda ut mm. med lite vibrato och eller mm. något rotary eller någonting. Så att, eh, mm. ja det, det Nej, tror jag men, absolut. Precis, men då hamnar det här läget, så ska man släppa en stark till och så ska man ta med mitt stora bord. Och sen är det det här, tyvärr det här praktiska, att man, man orkar inte genomföra det. Men skulle inte du rent teoretiskt kunna ta dreamen här och ha på stereobordet. Och så kör du det i PA. Absolut. Och så kör du det vanliga mm. mono i, och så trycker du på den när du vill ha stereo. Jo men precis, och, och det som du sa innan, det har en, en av revolutionerna liksom för att folk att kolla på stereo är ju dels, som jag sa, alla effekter som finns för det, men också, som du också sa, att alla de här direktlösningarna, oavsett om den är mm. eller om det line 6, eller om det är Eh, vad heter de, Quad Cortex eller här. UA. Eller UA, inte minst då. Alla de här har ju stereo ut. Så du kan alltså köra stereo med dem. Och då behöver du inte ha, då har du en liten burk som gör det. Ja. Och då får man då i den burken se till så att man mixar allt. Och kanske till och med köra en sån parallell variant i burken. Men då alltid i det digitala domänen, så det blir ju inte riktigt så som man kanske vill jag, ha Egentligen det. har jag en fråga till våra lyssnare, för det här vet jag inte själv. Mm. För varken du eller jag, eh, jag gör ju det här. Eh, även om vi har grejerna. Mm. Eh, och varken du eller jag spelar i min in-ear. Är det någon av våra lyssnare som spelar eh, med en sån här lösning som spelar mono, undrar jag. Mm. I lyssningen. Alltså, mm. alltså, i, eller, eller lyssningen kanske är stereo, men förstår ni vad jag menar? Mm. Är det någon som inte nyttjar stereofunktionen i en, i en sån här lösning, mm. eh, undrar jag. Det skulle mm. vara jättespännande, och, och i sådana fall också varför. Ja Exakt, och, hur, och, och även tvärtom, om ni kör stereo, hur använder ni effekterna i de här direktlösningarna? i sådana fall? hade varit kul att veta. Många som jag ser har också, alla har ju inte stereoeffekter. Alltså, om man har en dreamlösning, till exempel, mm. alltså en UA-pedal, det kan ju vara Lion eller, mm. eller någon annan. Men um, om man har då traditionella overdrive pedaler och sånt så är det ju oftast inte de stereo. Mm. Um, och då undrar jag om man ju hur... Ja, men då blir ändå stereo ut från pedalen om man nyttjar ja. det så att säga. Ja, precis. Ja, men det, så det som, och det som har hänt den sista tiden som också kommer vara en, en, vår veckans pryl den här veckan är ju eh, någonting som har fått puristerna lite grann att eh, kanske få vakla på det här. För att puristerna som har kört då sina klassiska analog-ekon och kanske till och med band och Om man oss säga att du har haft analog -ekopedal alltså en analog eko pedal med en Bucket Brigade-pedal så har du inte kunnat köra stereo. Och du har inte kanske varit frästa till att göra det för att du vill inte blanda in någon form av digital del i din, ditt bord. Eller inte mm. ha två. Eller precis. Men det som har hänt nu är ju att bara sista året så har det faktiskt dykt upp en del stereopedaler som är analoga, helt analoga. Och det är jätteintressant. Jag menar, och jag tror den första om inte jag, ni får rätta mig, ni som lyssnar nu, om inte det var Boss DM101. Mm. Som då var en bucket brigade pedal men som hade då stereo stereofunktioner i. Och det var alltså just att få bucket Brigade i stereo. Det är för att vad det innebär att köra analogt stereo innebär att du måste ha dubbelt upp av allting. Yes. För att en DSP-pedal, ja men det gör ju allting i en algoritm. Det gör ju det som liksom, DSP-chippet, gör ju allting. Men gör du det analogt så måste du ha dubbel mängd komponenter. Uh, och uh, helt nyligen också så kom ju då även från, ska se vad man heter nu igen, alltså Flower Pedals, kom en pedal som heter Dalia Dual Analog Delay. Och sen då i hösta så kom även det här som vi ska testa idag då, från Wallers Audio som är Muraki Mer uh, Analog Och det som är gemensamt med de här tre delayerna är att de är Bucket Brigade, men de har möjlighet att köra stereo. De Alla tre gör det på lite olika sätt. Uh, och vi ska gå in lite grann på det. Men det som är gemensamt med dem är att de har gått hela vägen ut och dubblerat de här chippen för att kunna få separata. Ja, och det blir ju mycket mulla tyvärr. Det, ja, blir, det, blir, det blir dyrt. Ja, precis. Ja. Och uh, det blir svindyrt, blir det faktiskt, men det blir också svinbra om man nu vill ha det. <laughs> det brukar som... hänga ihop på ja, en anledning. Ja, precis. Och jag som då är liksom, jag är ju, har, har blivit en, lite så delay-stereo-nörd. Eh, jag tycker det är skitkul att pröva att jobba med stereo i, i den analoga delen, så att säga. Då man har då eh, analog eh, dry-through, eller dry, just det, dry-through. Och allting. Men egentligen, visst är, mm. är det lite grann, alltså det är, man, vill, man vill ha det helt enkelt. Mm. Även om jag precis tidigare sa att det är många som inte hör skillnad. Så, så är det på något sätt, det är en trygghet. <laughs> ja, men det, jag, jag Kärnan tycker, är kvar. Ja, det är lite grann som cellulosa på gitarrer. Man vill gärna ha det därför att man känns tryggt, man känner igen det. Och det är ju mm. någonting som alla kommit fram till är bra. Mm. Och det är samma sak med det här. Och sen så om man hör det eller inte, om man verkligen kan uppleva det här eller inte, har ju faktiskt ingen betydelse så länge du upplever att du gör det. Men, så, är det så är det ju, så gör du det. Absolut, mm. och då, jag tänker att, att det har mer betydelse med riktiga förstärkare eh, och sånt, mm. än en full, eh, ja nu säger jag digital, även om det är alltså en simuleringsrigg Ja, som inte använder högtalare. För jag kan säga att jag har ju också smittats av mig av dig. Vi var ju på den här retreaten och du stod ju och spelade med den. Det är ju magiskt bra. Alltså, det går ju inte att värja sig hur, hur vackert det låter. Mm. Och vi ska ju också testa den här pedalen här alldeles strax. Så ni ska få höra hur den låter också. Men jag har ju Polly Bibo då. Mm. Den har ju fyra in och fyra ut. Mm. Man kan ju... Ja, äh, kvadruppelstereo höll jag på att <laughs> säga. Dubbelstereo åtminstone. Mm, mm. Eh, och där byggde jag ju upp då utifrån huvudet vad, vad du... Alltså jag vet ju vad du har på ditt, mm. det är H90 där och så är det två rosar och så mm. eh, Och där har man ju så här dry wet moduler man kan lägga in. Så att jag har ju lagt in, eh, alla effekter har dry-wet wet då då. Och jag la in separata modulation på, eh, jag tog ju för sig modulation på ena bara, delayet. Ja just det. För att jag ville ena mm. Och olika tider och, och så kan jag mixa och hålla på. Så att jag kan mm. göra allt det och det mm. låter ju inte illa direkt. Nej, och, och, och det är ju än en gång liksom att, att... Om man ger det här lite tid och lär sig komponenten i en stereoligg Så kan man undvika den här fällan som många 80-talsgitarrister hamnar i När det blir för mycket. Mm. För du kan alltså få en stereoligg och låta otroligt Med trolig attack, otrolig transparens och otrolig dynamik i det. Mm. Men så fort man blandar in för mycket effekt, där man höjer liksom då effektlevel på allting, så kommer det ju naturligtvis ta över. jag har suttit, jag, suttit hemma med mm. hörlurar, för jag har, jag har då <laughs> h 9 Bibon bon eh, och så har jag en liten sån här Nobles Overdrive på, bara för att mm. jag ska kunna spela med bara den där riggen, och så har mm. jag den här Walrus ACS-hettan. Ja, just det. Mm. Eh, och den har ju också stereo, den mm. kan du dessutom få två olika Alltså två olika algoritmer var varje gör Så alltså jag kan Aha, köra en box i och en Plex i andra. Ja. Eh, där kan jag säga att jag, även om jag har lagt upp det att allting ligger på mixer, så att jag kan mixa in mm. Det går ganska blött kan jag säga. Ja, och, och det märker man när man sitter själv det är så också. Så jävla härligt. Ja, och det är exakt samma grej och, jag säger samma fel man gör, med samma, samma lite samma läge man hamnar i. Som vi snackar om EQ det här. man Sitter man hemma så då, då sänker man midden och drar man upp bas och diskant och sen så låter det gött. Och på samma sak här att man då höjer effektnivån och sen när man kommer in i en mixläge, alltså man spelar ett band, mm. då behöver man höja och lyfta midden och sänka effektnivån mm. ganska kraftigt. Och då kanske man blir lite, då blir det lite grann så här cool turkey från Man har suttit hemma och det här fått så här liksom effekt sköljer över en Så man får, det får man kompromissa lite grann oh, oh ja, oh ja, mm. oh ja. Men man kan ändå behålla mycket, precis som du säger Mycket mm. av den här stereobredden och vibben utan att man tar för mycket plats För det har så, ju också med EQ-möjligheter att göra Så också. kul och likadant där Du och jag använder ju inte det här live ändå, Men det skulle vara kul, och ni som gör det, hur mycket mixen skiljer sig hemma jämfört med ute Ja men precis Det det jag skulle gissa att det är att man är uppe runt 50-60 kanske mixen när man sitter hemma och lyssnar. Sen så, så live är det när man är på 20 kanske, 20-30. Ja men precis. Och en av orsakerna till att det här wet dry wet, att man sätter en centerstark, var ju för att kunna bibehålla effektnivån, men lägga till någonting som stadgar i mitten. Just och man skulle teoretiskt sett kunna gjort exakt samma sak med att bara sänka effektnivån liksom mm. på det hela. Men det här med, jag, jag har snackat med dig lite grann om att, äh, men jag har ju ett analog delay som inte är stereo helt enkelt. Just det, det är Tina Sir. discovery mm. äh, Och jag egentligen är jag en digital delay-kille ju. Alltså, jag är ju mer 2290 än... än, ja. än annan men, men, men det här, jag gillar det här. Mm. Men du har kollat på Andy Timmons och Andy Wood. Mm. Mm. Och de har ju en timeline. Timeline är fan underskattat. Alltså det, ah, ja. är, det är en riktigt jävla bra pedal. Mm. Men eh, där kör ju de sin den här dubbel delay t -t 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 -t, i mm. stereo då. Om, mm. om det är två starkare, då har de ju korta i ena och långa i andra så här, som mm. blandar sig. Mm. Men de har ju också det här på en expression pedal då. Mm. Där de liksom, eh, heel position, mm. är liksom... Knappt så det hörs. Alltså lite åt Van Halen-hållet, du vet. Det blir nästan lite dubbler bara av det. Ja, men precis. Och det blir ja. fett härligt ljud. Nästan pyttelite reverb. Och så har de ju hela svepet fram då. Och då kommer ju stereo i bilden också. Så att det är ju när de står och gör sina pads liksom och plock då. Så, alltså det låter ju helt magiskt. Ja. Och, och det där är ju ett jättebra sätt att undvika hamnar här, att det bara blir för blött. För då kan man ju vara extremt dynamisk inom ramen för en låt, ja, ja, hur mycket exakt, effekt. Det kan ju vara liksom att du bara vill ha några takter, där det ska bara svämma mm. över och sen så nästa, så bara mm. shhh, måste du köra ner. Och ska du då göra olika presets, inom ramen för, mm. tre-fyra tre presets inom ramen för samma låt, då blir det blir jättemäktigt. Men om du kan sköta det på en volympedal så blir det väldigt mycket mer Vet du vad? organiskt. Vi ska göra ett helt avsnitt om expressionpedal, pedal alltså om <laughs> användningsområdet. Det är ganska intressant det här. Mm. Jag har labbat lite grann med det. Jag tycker det är ganska häftigt. Mm. Uh, så so det ska vi spara och, och mm. prata om. Mm. Men Expression just... Uh, ja, men stereo, tillbaka till stereo. Ja, men till, till stereo. Och nu så här att, att en grej som jag upptäckt när jag hållit på med labbar det här med stereo är ju att det finns ju, alltså alla effekter som är stereo, även de som har stereo in och stereo ut, är inte alltid true stereo. Och vad är då skillnaden? Jo, grejen är så här, om du har då, låt oss säga att du har ett delay, Då har måne in i den och sen kör du stereo ut i den. Aha. Och sen vill du köra stereo ut i ett reverb. Då kör du stereo left right in i reverbet mm. och sen så left right ut från reverbet. Mm. Och då ska ju det här funka. Problemet är att väldigt många av de här burkarna, även de som har stereo in, summerar effekten. Så det innebär att om du drar upp effekten på ditt reverb som ligger sist, Japp. så dödar du effekten, stereoeffekten som kommer från ditt delay. Jag tror, nu får ni som lyssnar rätta med om jag ljuger, men jag tror att Dreamen är inte true stereo. Nej, och är det inte true stereo så innebär det ju mer effekt du har på den som ligger sist eller efter, desto mer försvinner stereoeffekten från den tidigare. Mm. Därför att när du då bypassar den då, blir den, då blir den, då går den left right rätt igenom och då, och då får du tillbaka stereobredden från effekten innan, mm. men så fort du engagera, dra igång den, mm. så, Summer. så summerar den. Mm. Och, då, och det, märkte jag, och det är intressanta med det här delayet vi ska testa sen är att den är true, true. Så den, den har vi lagt efter. Ja, så att jag körde då helt enkelt min, när jag testade här hemma, så, testade, så körde jag min eh, microcosm innan, in i delayet, och jag fick hela det här stora, feta grejen från microcosmen, intakt även där det drog upp väldigt ah, mycket det är coolt. delay på American. Så det är också en grej man ska ha i åtanke när man ska jobba. När man inte har en parallell mixer utan kör allt i serie, alltså seriellt efter varandra, mm. så ska man också ha klart för sig vad det är man vill göra. Har man då normal effektnivå på den som de flesta har så märker man inte så mycket det här fenomenet. Men låt oss, låt oss leka med tanken att du vill ha då jättemycket delay på det som innan och sen så vill du ha ett skitstort jättemycket effekt på reverbet som ligger sist. Då kommer delayet försvinna lite grann i ja, röret. Det, så att precis, säga. Ja. Och inte bara beroende på effektnivåer, utan hur den går i signalvägen. Så det där, men ibland så vill man ju ha effekterna i seriellt, inte parallellt. Då. Och då gäller det att veta lite grann vad det är för burkar man har att göra med och hur de funkar. Bara som en liten nördpassus, hur, hur man kan tänka med det hela. Så att det, det är också kanske en av de grejerna som gör att folk inte riktigt liksom omfamnar stereo. För att det är lite meck. Man måste tänka, hur vill jag koppla, hur ska de ligga, mm. ska de ligga efter parallellt och så vidare. Mm. Och det är mycket grejer. Så att Det finns en liten tröskel där som, som kanske hindrar folk att göra det. Men jag ser ju så här, jag tycker att när de här analog har kommit så kanske det är så att det fler lockas in i det hela. Mm. Jag vill ha fler på min sida här tycker jag. Precis, men då kan jag också ge ett tips då, då, för att eh, jag var ju på det där gitarkampet då mm. var ju Göran, eh, Göran Elmqvist från Sound of Silence, var där och föreläste just om stereo. Ja, just det. Så är mm. man sugen på att sätta upp en stereorigg och känner att det här kan inte jag fixa själv, det mm. här, är det true stereo eller inte, hit och dit, och dit. Mm. kontakta honom, han är ju Mr. Stereo. Ja. Raised in the 80s. Ja, men han är, han... Ju, han är ju en av oss, man ska säga, som är så pass gammal. Googla pudelfrilla så att... pudelfrill, alltså, förstår <laughs> ni vad jag menar. Alltså, Göran är toppen på det. Eh, ja. Så att det är ett tips. Ja, men Göran är ju skitduktig på det här och uh, han, han vet hur en slip, slipsten ska dras ner eller här. Han har hjälpt mig mm. skitmycket också. I stereo framförallt. Ja. Jag skulle vilja uppmuntra alla som lyssnar att... Uh, jag vet inte. Men, men alltså, innan man kopplar 40 pedaler och ska kolla och linemixa och sånt. Ni har säkert något reverb eller delay på ert pedalbord. Testa bara att dra gången till förstärkare. Kör bara left right ut från den och sen... Lyssna på hur det låter och hur det känns. Sen, sen måste jag faktiskt tipsa också om en grej. Mm. För, för det är... Jag nämner ju lite grann då och då den här polybibon och hit och dit. Och det... det, det liksom om man inte vill liksom kasta sig in och köpa åtta stereopedaler eller massa rack och hit och dit. Den mm. Polybibon, jag ser, jag ser att de finns begagnade i, i, På Blocket och på Facebook för runt 3000 spänn. Mm. Alltså det, jag fattar inte att de är så billiga. För det är liksom... Du har interfacet där, du har hur många effekter som helst, du kan bygga helt och hållet från scratch om du vill. Alltså du kan typ sätta upp bracket, bucket brigades själv nästan. Jag förstår mm. vad jag menar. Mm. Eh, och det är en jättebra eh, grej att labba med och se om det här är någonting för, en. för att Nästa steg är ju typ att köpa en eh, MNH90. Och mm. Det är liksom tre gånger pengarna. Ja. Så jag kan verkligen rekommendera den här om man vill ge sig in och testa och bygga upp de här världarna och prova. Det är klart HX-stompen och det kan man väl också köra stereo i, Så mm. Mm. Det är också ett alternativ, men just mm. när Polly är, är just så experimentell. Ja, men, och kul att börja med. Ja, men exakt. Men är inte det också lite grann, alltså när man har den, okej, okay, man har den här canvasen, visst, du kan göra vad som helst med den, vilket är ascoolt, men om man inte riktigt riktigt vad man ska börja med, är det inte ja, det svårt att jag, ha en sån öppen Nej, men, nej för att det, det finns forum där du kan ladda ner ljud och sånt. Okay. Så att, jo men det kan vara svårt, det är en den, den har en jättetröskel. Mm. Men, nu säger jag emot mig själv här, Det är sjukt svår att jobba med. Men när man lär sig det så är det det. Och det är minst lika svårt att sätta sig in och läsa på om alla pedaler för serie och ju koppla upp och hålla på. Men man säger så här då, om, om man har gjort sin läxa lite grann och förstår konceptet, så är ju den pedalen väldigt bra. Istället för att köpa som du sa, men det känns som att man måste upp på nivå, men då kan man bygga ihop den. och experimentera. Ja. Okej, Istället för att köpa det här som jag har gjort, så kan man då göra det i, i, i pollin och höra, ah men så ska jag inte göra. Så då kan man ju göra de här felen inom ramen av en liten burk istället för att göra det Exakt, det var så jag Man ja. fyr kan effekter. höra av sig till mig, jag kan mejla mina stereoljud, jag har gjort ja. massa ja. ljud. Jag har så kommit över tröskeln. Ja. Nej men, det, alltså, än en gång det finns det ju hur mycket som helst att, att gräva vidare i detta. Men jag, jag skulle ändå vilja, oavsett om man gör det i liksom hörlurar med en simulator eller som, vet någon burk, digital burk, eller om man gör det liksom analogt med två starkare, testare liksom, och, och se om ni gillar det. För att om inte annat så har det lyft upp mitt hemmaplinkande på en nivå som gör att det blir mycket roligare att sitta med när man har det här mm. liksom, ljudlandskapet. Eh, än en gång, jag tror inte det är för alla, men eh, jag tror att många skulle kanske tycka om, dem, om det om man testar just det. det. Mm. Jag tror ju faktiskt också, eh, många, många tror jag sitter och, och just plinkar hemma i stereo med mm. hörlurar. Du, du spelar ju... Med två starkare. Ja, ja, precis. Det, är, ja. det är ganska lyxigt. Men mm. de flesta sitter nog och plinkar ändå i stereo ja. Jag vet inte hur de här Boscatana då, men det är, stereo det är ju såklart en stereo-lyssning Men det är kanske inte stereo. -effekter. Den vanligaste, den har ju bara en tolvvis. i ja, Jag tänker när man ä, spelar Aaron. med hörlurar. Ja. Bra fråga faktiskt. Jag, mm. faktiskt jag, jag tänker mig att de flesta grejerna man lyssnar på, det är, lyssningen är ju stereo men kanske inte alla effekter är stereo. Ja så kan det ju vara. Ja. De brukar väl ha någon pingpong som studsar mellan vänster och höger typ, men det kan ju göras, ja. Jag ja. tror lyssningen i de flesta burkar idag är ju stereo. Ja, så alltså har, har du en DSP eller en digital processor så är det säkert stereo. Ja, liksom. mm. precis. Nej, men det... Mm, jag vill slå en sak för det hela. Och vi ska då lite senare i det här avsnittet demonstrera lite grann där vi mm. pratar om hur... Eh, hur kan låta eh, och eh, så. Men, hur man kan alltså, jobba lite med den. Du hade ju lite tricks här också. Ja, ja, men precis. Men ska vi dra oss söderut? Ja, men jag tycker det. Ja, han får, vi ger honom lite plats helt enkelt. Ja, här kommer. Okej, då kör vi veckans fölster. Och veckans tema är passiva pedaler. Det vill säga pedaler som inte kräver strömförsörjning. Vad är det egentligen och vad ska man ha det till? Tänker ni kanske? Eh, ja, och lite så är det kanske. Men jag tycker det är kul och spännande. Så därför kör vi en veckans fölster. Eh, det kan ju vara en lösning om det är så att man inte har tillräckligt mycket ström på bordet och inte vill förlita sig på batterier. Fast oftast kan man ju dela ström med en annan pedal. Men ändå, det är ju, det är ju kul och lite häftigt. Och kanske är det lite gimmick, jag medger det. Eh, men jag drar några exempel och sen så eh, kan vi diskutera gimmickens vara eller icke vara senare. Eh, volympedal. Tänker jag inte ens nämna här, även om de ofta är passiva. Fast nu nämnde jag det ändå. Men, Veriton, det vill säga den här kretsen som sitter i vissa Gibson-gitarrer. Jag tänker på 345 och 355 va? Klassiskt. Eh, Sådana har jag sett flera göra eh, som en pedal då som en passiv pedal. Då det här är en passiv krets så kan man sätta det i en pedal. Eh, fördelen att ha det i en pedal jämfört med gitarren, ja men dels är det ju att det är en ganska stor installation i gitarren. Man kanske vill ha det där soundet fast man inte har plats eller möjlighet att ha det i gitarren eller vill göra en installation i gitarren. Dessutom kan man ju ha den av och påslagbar då eh, med en, fo eh, en footswitch, en knapp, en pedal. Eh, och det kanske kan vara smidigt. Och dessutom kör man gitarren rätt in i den så tror jag att den funkar precis som, eh, ja, som Veritonen gör i en gitarr. Det vill säga, jag tror att mickarna går liksom via den och sen till Output Jacket. Och Då blir det väl möjligen någon impedansskillnad, men utöver det eh, samma grej. Så det är lite coolt. Bland annat har jag sett det här från företagen Tiny Tone och Jacks Instrument Service. Eh, inget jag varit jättesugen på kanske, men jag tycker det ändå är coolt och kul och piggt. Och det här kan ju då vara var passivt. Båda de här exemplen jag såg på det här eh, hade dock plats för batterier, men då var det enbart för att driva LED-lampan ifall man vill ha en sån av och på, men kunde köras utan då också. Tonkontroller i stort ska jag säga, alltså pedaler som har någon slags passiv tonkrets i sig är inte helt ovanligt. Eh, någon slags, alltså något som skär är det väl oftast att skära topp eller skära botten. Om man då skulle vilja ha det på en av och påslagbar pedal så skulle det kunna vara passivt. Det kan vara härligt. Men främsta anledningen till veckans tema då, det var en pedal som jag hade för ja, men ganska länge sedan. Och det var från brittiska Bigfoot Engineering. Det var en pedal som hette Octopus som var en ren och upp. Lite så här Octavia-style men ingen fast del då. Som var passiv. Samma typ av sound som har varit poppis nu sista åren, till exempel. Mytos har en som heter... Or Ar Argonaut tror jag som Fredde bland annat hade. Eh, Love Tone. Eller Love Pedal. Nu blir jag... Love Pedal är det väl som har den här Believe. Det är samma grej där. En ren oktav upp. Och det här hade jag då, alltså en som var passiv. Eh, enda behovet den här hade var att det behövde vara en buffer före. Eh, man kunde, alltså, spelade man in i den här pedalen utan en buffer före, då var det som att på de hårdaste anslagen, med volymen helt uppdragen, så kunde man få lite, lite ton igenom. Liksom hopp, då hickade det till som någonting som var supergateat. Men hade man då en buffer före, då fick man lite mer skjuts i signalen och då drev den på pedalen. Och den funkade svinbra och lät jättebra. Jag hade den här lite för att jag faktiskt hade då ockuperat alla strömplatser i strömförsörjningen. Men också lite för att jag tyckte det var coolt och kul. Man kan ju som sagt dela ström, Det brukar funka rätt bra om man, om man testar lite olika pedaler. Men jag tyckte den var cool och den funkade himla bra. Eh, och den stannade på bordet fram tills jag skaffade den här experience-pedalen som också gör eh, och tar upp. Då fick den ryka. Men, eh, men svinbra, supertips på den. Och jag vet om att de gör en sån, även med en LED då, så man kan ha ett batteri bara för av och på för, eh, för lampan. Men jag tror också till och med det finns en med inbyggd buffer. Och då blir den ju mer lik de här andra exemplen. jag bygg, eh, ja, Ja, jag nämnde här innan, ren oktav upp. Men kul att ha en sån passiv. Eh, ett annat företag som man har läst lite om genom åren är Cave Passive Pedals från Australien. Och Det som är spännande med dem är att där är det inte bara någon slags EQ. Eller ja, oktav inte så bara. Men det är, väl, det är väl också coolt. Men det här är liksom det, det har även varit Boostar och Overdrive och Fassar. Och Det är egentligen det företag som jag har läst mest om när det gäller passiva pedaler. Det är de som brukar nämnas. Eh, och de här, vad jag vet så har inte de krav på att det behöver en bufferförare för att driva signalen. Däremot så beter de sig lite olika beroende på om man har en bufferförare som driver signalen eller inte. De här boostarna, alltså man ska få en boost, alltså pass, helt passivt ska man få en boost. Jag tror det kan vara så att man på något sätt flyttar hur EQn är. Kanske använder energin som finns i de låga frekvenserna och istället då boostar midfrekvenserna passivt på något vis. Eh, men om man då har en buffer före, eller, för jag vet att Cave är ganska inriktade på basar, eh, om man har aktiva mickar, då får man mer ut av de här pedalerna. Alltså den här lite högre uteffekten från gitarren slash basen som går in i pedalen gör att effekten blir starkare och man kan till och med då kanske ha eh, en rejäl boost och fast och overdrive. Men som även funkar passivt då. Jag tänker taget från basgitarr. nu vet jag inte det här, det här nu killgissar jag deluxe här. Men att det borde komma lite mer energi ut ur passiva basmickar än gitarrmickar. För det är ju mer massa i strängarna som då skapar, vad är det man brukar snacka om, millivolt kan man mäta ut från en gitarr va? Det borde bli lite mer sånt än från en gitarr, tänker jag spontant, killgissat. Och därför kanske det här funkar lite bättre då för gitarr, Förlåt, för, gitarr för bas, gissningsvis. Men passiv förstärkning låter ju galet, det låter lite som en bil som går på vatten. Men det, det ska funka. Och även Facer vet jag att de hade där. Sen finns det rätt mycket DIY-projekt också. Där man använder, alltså skapar någon slags overdrive passivt. Där man använder vissa typer av dioder. Vissa dioder kräver en högre utsignal, alltså någon slags förstärkning före. De flesta pedaler har ju någon slags förstärkningssteg. Men vissa dioder då tydligen räcker med den här lilla, lilla signalen som kommer ut ur en gitarr. Och då kommer dioden klippa signalen och då får man en, ja, ett distat ljud helt enkelt. Jag lyssnade på lite klipp på YouTube på sådana här DIY-projekt. Det lät inte så jättekul. Men det är ju kul för att det är passivt. Man skulle kunna stoppa det i gitarren och ha det på en liten av och på-knapp. Man behöver inte ha ett batteri eller någonting. Och det kanske är, jag tror det var fyra dioder som kostar några kronor styck. Lite kul ändå. Ett företag som har gjort det här som ett, ett, liksom en kommersiell produkt är, jag tror företaget heter Black Ice. och de har både en overdrive och en boost, som är en liten box, jag tror typ stor som en tärning, med en ledare in och en ledare ut, som man kan då löda in i gitarren och skicka signalen igenom, och kanske sätta på en switch då, av och på, som då är passiv boost eller overdrive. Någon slags variant på den här eh, diodkopplingen då, Ja, det är Gimmick, men det är kul. Och den här Octav, eh, Bigfoot Engineering, eh, Octopus var svinbra. Supertips till alla på den. Eh, och Fredrik Uffe, om ni som lyssnar, kan ni tipsa om fler passiva pedaler om det finns några? Och är det någon av er som använder en passiv pedal? Finns det anledning att använda passiv pedal? Jag inser att det finns stor risk för att jag inom en minut, det vill säga när jag har slutat prata här, blir nedskjuten av de två efterföljande. Vad ska man ha det här till? Och jag inser det, men det är kul och det är lite coolt. Och om man är basist. Och, liksom, och har de här aktiva mickar då. Det kan man göra på gitarr också, men jag tänker om man är en basist och vill ha en typ drive. Så kan man ha med sig en liten pedal som varken kräver batteri eller strömförsörjning som man kan koppla in i mitten. Lite coolt är det då. Eller ha en sån här liten tärning inlöd i gitarren. Man behöver inte ha med sig någonting, man har bara ett till sound liksom. Ja, det är coolt. Vi hörs väl på sociala medier. Eh, vi finns ju på Facebook, Instagram, Podbean och YouTube. Yesbox. Och vi hörs nästa vecka. Hej på er! Ja du. <laughs> blir det offentlig avrättning här eller vad blir det? Nej, alltså. Ja det, ja, det här är svårt liksom. Jag tycker det är kul. Jag googlade lite. Jag har ju ett jag kunde inte hålla mig. Mm, mm, mm. eh, och det, det är otrampad mark kan jag säga. Mm. Jag har ju dock, eh, som Fölster också nämnde, har, har jag haft en sån här Believe. Mm. Och den, I believe it's uh, passive. Ah, jag tror det. Mm, mm, I, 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 men, och är den inte det så är det för att det sitter en diad i. Men det gjorde det inte. Nej. Du vet vilken jag menar den här. Ja, ja den här absolut. Som också var en oktav upp, alltså som, som ja, Argonauten. Octav, ja, precis, ja. exakt. Men Argonauten var ju inte passiv. Mm. Nej, den har nog 9 volt va? Plus att den har väl en Eller diod det är också. bara dioden, Du vet jag inte för Nej, exakt, Det är det, det man inte vet. Men, men passiva pedaler. Jo, men det, det som kommer upp när man googlar det här i alla fall, och det snackar jag uppförst om, det är att man kan modda sin gitarr och sätta in någon form av passiv distortion i den. Mm. Jag kan säga att jag tyckte det lät helt apa på varenda klipp jag hittade. Så att jag ja. förstår inte varför man skulle vilja göra det. Men det finns säkert olika kretsar. Men med ett mm. litet batteri så får du ju så mycket mer att välja på. Så att ja, säga. och så, då, det är frågan, vad, är det för, vad har man för bevekelsegrund till att göra det här? Jag menar... Ja, jag vet inte. Alltså, om det går att göra en krets som låter skitbra och göra en passiv, ja, fine liksom. Då är det ju bara skönt att slippa batteriet. Men om det är så att... Man anstränger sig för att göra en passiv, det blir aldrig riktigt bra, men om man vill slippa batteriet. Så känns det att, som att man liksom biter sig i svansen lite grann. Så. Lite så. Ja. Men vi kom ju fram till att vi båda har ju en ja. favorit, eh, gadget får man säga. Det kanske ja. inte är pedal. Nej, men... Och vad är det? Det är då Leles P-split. Precis, och den är passiv. Ja, som är faktiskt världens... Som jag, jag vet inte hur många gånger vi har sagt det i våra avsnitt här. Att om man, eh, apropå att man kör stereo, men om man ska köra två, två förstärkare oavsett om det är wet dry mm. eller stereo, nu, då, då är det här världens bästa uppfinning. Eller om man bara vill splitta mm. signalen. Och det den gör är ju att den, den, den isolerar signalen, mm. isolerar det ut, och sen har du då även jordlyft. Och detta kan man göra utan att behöva elektricitet. Mm. Och det, det skulle vi nästan ha pratat om i segmentet innan, att det är också det som tror jag har hållit folk borta från att göra För att har man ingen sån där Liten pryl. Då, då, har man då kan det låta ja. riktigt illa och det kan brumma och hålla på. Ja. Så att det är, tror jag, också ett hinder att man kanske har kopplat upp och så bara Åh nej vad illa det låter. Ja, vad konstigt. Ja, och då har det varit ur fas. Ja. Så, att, så att när man ska köra stereo så behöver man små gadgets. Och den här är ju fantastisk. Du och jag använder den hela tiden. Ja, jag har flera stycken. De är ja. superbra. Ja. Och sen hittar jag en annan grej också, också som har då Uh, en hjälte, uh, Terry Muchinterth, mm, som jag pratat om innan, som jag... Han har ju då i sina gitarrer en liten uh, passiv EQ-krets som kallas Maxi... Maxi-Q, maxi tror jag heter. Maxi-Q, Max ja, Max Och uh, som, som uh, är helt passiv. Mm. Men som uh, jag hörde en videon har gjort, då man kan göra massor med coola grejer och jobba Men det är det. lite som en varg Alltså den Hans gör, variant av det. Ja, precis. En Veritone är ju liksom, han gör samma, fast en Veritone är lite yxigare och eh, har fasta lägen och den här är ju då alltså, steglös på olika ställen och säkert betydligt mer genomtänkt och, och han hämtar ju sin, Terry McEntreff hämtar ju, alltså Säga, inspirationen för den här kretsen hämtar mm. han ju från Studiovärlden. Eh, jag vet inte han nämner något namn på EQ som finns i hans studio. Just det. Som, som han har gjort och översatt till en passiv krets. Eh, så att... Eh, just, du, beställde just, du beställde aldrig hem någon sån? Nej, eller? jag funderar på att göra det men det kommer aldrig så långt. Nej. För han säljer dem nämligen separat så man kan ja. få dem till en TL eller spå eller någonting exakt, sånt. Ja. Eh, framtida projekt kan det vara. Ja. Ja. Så att, nej, det var de jag kom på, så här, rent spontant. Och det... Jag kom inte heller på någon riktigt sådär... Eh... Nej, och jag menar, har man... Skulle det vara en gitarrkrullkabel då? <laughs> ja, precis. Men jag, man tänker, man ska ha en dist eller en, en boost så... Jag menar, jag vill ju oftast ha någon form av EQ-möjligheter och kunna kanske pusha på lite grann. Och då behöver man ju en aktiv krets för att kunna göra det. Och då liksom att... Bara för att jag inte vill ha batteri någonstans så, så tullar jag på vad jag vill Nej, jag, nå. Jag, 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 jag inte heller Det är, poäng, är lite grann till vatten så. Mm. Det är häftigt att det går att göra, men ja. jag menar, det får ju någon liten, liten ström som den jobbar med från mikrofonerna. Det är väl det som är hela grejen. Ja. Äh, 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 ja. Att treble blir då är väl egentligen passiv krets också Mm. Nej, vi, vi får kanske liksom återkomma ämnet. När vi stöter på det så får vi kanske Höjta till om det mm. i något avsnitt. Elpriserna går upp. <laughs> ja, precis. Då sitter vi här med yes. passiva kretsar. Ja, ja, skulle... Tänk er att man, man tar en, en, en cykel med sån här centralstöd. Du vet centralstöd mm. du, du ja, ja, Som postcyklarna hade förra ja, tiden. Ja, och sen så tar man eh, bakhjulet och sen så täcker man det med eh, kartong. Mm och så skär man ut ett hål, mm. då skulle du ju få en passiv eh, eh, vad heter det? Leslie. Du ställer den framför högtalaren så kan någon cykla medan du spelar. Eller du ja. själv kanske till och med. Ja, precis. Det skulle precis. Det funka. Ja, det ska absolut funka. Ja. Ja. Då behöver man anställda liksom. Man behöver ja, eller får medarbetare. du sitta själv på en sån här träningscykel? Och så, då är det nytta med nöje. Det kommer finnas på börsen inom kort. Du, de kommer sno idén direkt. Liksom. Ja, visst. Mm. Ja, så är det. Ja, vi får, vi får återkomma ämnet när det uppstår någonting. Helt enkelt. Yes. Eh, veckans pryl eller? Ja, det ska bli kul det här. Mm. Yes. Veckans pryl. Ja, veckans pryl. Det här är ju superspännande, om inte annat med tanke på det vi pratade om innan då. Eh, veckans pryl är då eh, ett delay som heter Muraki som är från tillverkaren Waldors Audio. Ja, det är super. Vi har ju verkligen gått och väntat på det här lite grann. Eh, och det är super supercoolt att vi har eh, fått tag på den. Och nu finns de i Stockholm också. Ja. Jag tror har, på, ni dem på börsen, eller hur? Vi kommer ha dem på musikbörsen ja. och jag tror att Elvan har dem ja, också. Ja, Malmö Musik också, tror jag. Ja. Ja. Så so the usual suspects ja. har dessa. Och, mm. och det är super, super kul. Mm. Eh, jag tror att de flesta som vi nämnde nu har de svarta. De är limiterade, ska man veta. Just det. De gör bara 100 i kvartalet, tror jag, eller någonting mm. sånt. Och de första 100-120 var svarta och sen kommer de ha med en röd... Röd liten plåt. plåt ja, det är standardvarianten. Ja, det är standardvarianten. Ja. Så. Uh, nej, men vad, vad är då det här, det här för någonting då? Och jo, det är nämligen då ett så avancerat som ett True Stereo Bucket Brigade till dig. Och uh, Bucket Brigade-chippen känner ni ju till sedan gammalt att det är det som alla analog EQ har haft. Som är föregångaren till de digitala delayen. Som egentligen inte är analogt. Nej, men det, det. Det, det, kallas det, det kallas det. Och de klassiska delayen, eller de här chippen som satt till exempel i Deluxe Memory Man. Och så här, var ju Panasonic Chip. Och de heter MN3005. Och de slutades göras någon gång på 90-talet. Och de, är, får man tag i sådana så är de svindyra. Men för inte så länge sedan så var det ett företag som hette X-vive som började tillverka eh, någon form av kopior eller varianter på detta. Och kallar dem också MN3005. Är det sådana 05. som sitter i min sör då? Yes, så alla moderna eh, Bucket Brigade Delay som görs idag har ofta med X-vive. Det, det finns en andra tillverkare som gör var varianter på dem men vill man ha de här 3005 som är de klassiska som också ger mest delay, delay och högst samplingfrekvens och sånt så är det dem. Uh, och uh, ett traditionellt uh, Memory Man har två stycken. Den här burken har åtta. Ja. Så du har alltså fyra MN3005 per sida. Vilket gör att du har upp till, om jag inte minns helt fel, över en sekund. Om du kan 1,2 sekunders delay-tid uh, per sida. Ja, det är coolt. Uh. Och Det säger sig självt att det är inte billigt någonstans om man ska då ha fyra gånger så mycket delay-chips som det sitter i ett Memory Man. Men det är man tvungen att ha, dels om man ska ha lång delay-tid och framförallt om man ska ha separat. Och Vad innebär då True Stereo, om man ska ge oss in på det direkt? Det innebär ju att du har left-right-in och left-right-ut och att de här hela tiden hålls separat. Så att du kör left-in, går direkt till left-ut right in, right out. Sen kan man göra grejer med den här burken när man kopplar ihop de här sidorna. Men... Är det, är det den här PPP? Just, ah, just det. Det kommer ja. vi när vi ska testa ja. sen. Men, men, men i huvudsak är det här egentligen två stycken delay i en burk, kan man säga. För det är så man måste göra när man jobbar digital, eller vad säger analogt. Du måste ha dubbla ja. uppsättningar med det hela. Så att du har alltså separat då feedback, du har separat tid, mm. du har alla parametrar separat. Vissa kan... har dubbelfunktioner, eller hur? Ja, det har det. Så till exempel tid och eh, mix är gemensam i det läget som heter synk. Sen finns det ett, när man, finns ett läge på den man kopplar från synken och kör left-right helt separat. Och då kan man ställa tid och eh, feedback och modulation helt separat. Just det. Men då kan man inte synka tiden. Och men det, det, och det vill man inte heller. Det vill man inte alltid, men ibland vill man det. Mm. Så det beror lite grann på. Eh, det, ja, det finns massor, som sagt, nästan så att jag säger så här att istället för att vi ska sitta och rabbla allt som den har, så gå ut och kolla på webben. Och ja, men verkligen. Vi ska var... säga att den har full midi, men inga presets. Nej, och inte full midi heller, för det är vissa parametrar äh, som okay. inte kommer åt. Det är den stora elefanten i rummet. Det är nämligen så här att när man har sånt här fantastiskt delay och man... Jag har satt så här, jag hittar tio ljud direkt. Och jag hade svårt att hitta tillbaka till alla av dem för att ja, det finns ju, man kan inte spara dem och Nej. det finns ingen display. Nej, det är heller. rattar liksom. Det är rattar så att eh, det är det som jag kan tycka är det enda, enda egentligen, priset och att inte ha priset på den. Men jag hörde någonstans att och du kan, inte ens, du kan styra de flesta parametrarna, men jag tror inte du kan styra om det var feedback och mix. För de analoga och det är någonting som Walrus Audio säger att ger man sig in och kan styra dem digitalt så försakar man någonting. Jag vet inte exakt vad de menar med det eller varför de inte har gjort det. I deras design i alla fall. I deras design, precis. Sen finns det, mass, finns det andra som, som man kommer åt de här och man kan göra presets, inte minst den här flower, flower audio som vi, kollade, ja. som vi snackade om senast. Ja. Men vi går, jag tycker vi liksom, vi har ju vår tysk-tele. Och vi har vår UA-burk. Ja. Som fungerar förstärkare. Och då ligger det här delayet efter UA-burken. Så att vi kör mono in i den och stereo ut från den. Och jag tänker så här att vi börjar utan modulation. Vi börjar med torta bara för Ja, vi gör så här, börjar med torrt. Så ska vi se hur det låter. Mm. Ja, helt enkelt. Eh, det har ni blivit vana vid det här ja. laget. <laughs> precis, precis. Och eh, då drar jag igång delayet. Och nu har jag som sagt ingen modulation igång. Jag har eh, feedback på samma på liksom bägge, både left och right. Så nu skulle, borde vi få en signal som låter relativt mono. Vi ska lyssna. Och Precis. Och jag sänker... Tar tiden lite snabbare. Och vi kan börja med att vrida lite grann på tonratten. och Den är intressant här för att det är shelf-EQ. Så har man fullt till vänster så har man då då minskar man diskanten men man behåller basen. Då låter det så här. Och drar man tonkontrollen upp fullt då har man ökad diskant men minskar bas. Nu har jag det blir tunnare men brightare. Och om man då sätter den, jag min Sweet Spot tycker jag är någonstans typ Ja, men lite grann så här vid ett, klockan ett, två någonstans. Ja. Snyggt. Jättesnyggt. Och det som är coolt med det är att den har, den har mycket öppenhet. En del analoga delay kan ibland låta väldigt Muff eller buffligt. Muggigt så här. Men nu ska vi då börja med att öka feedback på ena sidan och se vad som händer. Du hör ni, då får ah. man helt plötsligt en liten stereobild. Därför att det man gör då, då ändrar man förutsättningarna på de bägge sidorna. Eh, och ett annat sätt att göra det på är ju att blanda in modulation. Det har vi inte haft någon, nu drar jag upp modulationer också. Fantastiskt snyggt tycker jag. Och Det enda vi gjort nu är att använda samma tid på bägge sidorna men vi har då lite olika feedback och lite modulation. Jag sätter tillbaka så att vi har samma mängd feedback. Spela ganska. grann. Nu är det bara modulationen som står för stereobredden. Nu är det så här att du kan ha olika eh, underdelningar. Nu har vi alltså fjärdedelar på både höger och vänster. Men om jag ställer råd till dotted eights på ena sidan så att vi får olika delaytider. Då låter det så här. Då får man då får man det här liksom, ja, uh, the edge uh, studs grejen liksom. Yes. Uh, nu är det så, här, nu har vi den på det som är parallellt. Nu har vi helt separerat höger och vänster. Och vi har satt liksom lite olika delay-tider på höger och vänster och vi har lite olika feedback. Det är det vi har gjort. Sen kan man göra så här. Sen finns det det här som heter feedback patch. Då kan man välja att till exempel här då så kommer nu, då kan man göra pingpong-varianter. Ska vi kolla hur det låter först då? Ja. Och sen när man då sätter den på pingpong då innebär det att då går feedbacken från respektive kanal över till den andra sidan. Låter så här. Nu hör att det studsar från sidan. Vi ska pröva att sätta samma tid. Kör nu, får se. Ah, nu hör ni att det går från sida till sida. Och Det har beroende på att feedbacken går över till den andra sidan. Sen har vi då eh, den seriella. Då innebär det att den ena sidan, left, tror jag går in i den högra. Och Det är då man får det här... Eh, halo det Timmons-grejen, när man sätter två, eh, två Delayer efter varandra istället för parallellt. Låt så här. Just det, att det matar in i varandra. Och det är så snyggt också när man liksom spelar ackord så blir det nästan som reverb då. Och sen går man tillbaka till helt parallellt blir det så här. Och sen tillbaka till seriellt. Och sen har den då tap tempo, vilket är superbra. Och nu är vi som sagt i sync mode, så det innebär att har man då olika tider, då har man alltså fjärdedelar, man har dött ett aids och man har åttondelar. Så att när jag tapp det här så kommer bägge kanalerna hänga med och ha det här raciet sinsemellan. Okej, okay, så de har kvar liksom, okej, okay, skillnaden. Så att, så, ah, så att vill smart. man ha det här, liksom, det här som vi körde nu, det här lite Evy Edge-grejen, så kan jag tapp och ändra tempo, men det har att de... Det är ju skitsmart, ihop. för det var en grej som jag undrade över ja, hur det var, men det förstår jag. Ja. Ja. Så att, men man kan också kopplar fri, fritt så att man kan köra left och right helt separat. Vi kan ju liksom lyssna lite grann om man... Nu har jag... Spela lite grann, ska se. Nu har jag satt olika tider på de olika sidorna, fast de inte synkas. Nu hör ni att det någon konstig rytm som inte har det här rytmiska att göra. Test. Så jag kan koppla fritt frit dem helt, så att, säga, så att man, kan göra, man kan göra rytmer som är helt liksom frikopplade från det hela. Och där kan man även ställa olika delaytider. man kan ställa liksom olika olika saker helt separat. Så då, där kan man ju verkligen bygga sitt egna unika eko utan att ta hänsyn till .8 ja, ratios eller någonting sånt. Eh, det finns massvis mer med funktioner här och eh, vi ska väl inte fördjupa sig i hela men jag tror att ni förstår lite grann vad det här handlar om. Ni hör ju också lite grann hur det låter. Eh, jag är lite så här, det här är en av de coolaste delayen som jag spelat på på väldigt länge. Och eh, Väldigt overkill om man bara ska använda det i mono. Det ja, men det man andra. får inte köpa det här då? Nej. Jag, jag, för det finns massor. Det Vi bestämmer det här ja. nu. Man får inte köpa det här om man ska spela mono bara. Nej, för, för det, är helt, helt, det är helt bortkastat. Ja, det finns så mycket, många andra som gör monogrejen eh, så klockrent. Men... Ska du använda den i någon form av stereoläge och du vill inte ha en dsp Men du, du, går inte koppla den då? Nu, nu försöker jag vara smart här. Så ja, jag spelar ja. jag som spelar Mono. Ja. Du går inte att koppla den då så att man har en tid på en och en? en, en alltså, eftersom det är två olika delays, borde man kunna, om man körde Mono så kunde man använda två olika efter varandra. Förstår du vad jag menar? Ja, alltså rent teoretiskt skulle du kunna använda det här som två delay. Så att du har liksom... Och då kanske man visst får köpa om man spelar Mono. Ja, då kan du köra left in, ut. Och sen så kör du in den igen right in och ut. Exakt. Så har du två stycken... Det hackar systemet. Ja. ja. Så, det, så det, i och med att du kan, då måste ha dem på det här parallelläget. Ja. Så att de är helt separerade. Men rent teoretiskt, ja. Varför inte? Jag tycker magin uppstår när du har de här, när du kör i parallellt. Eller varför inte seriellt, man kör den här liksom en timmons Ja men precis. Game. Och jag ska, inte, jag, ska inte, jag ska inte köpa, för jag har ju halva den där i discovering kan man säga. Ja. Plus att den har ju då full MIDI. Full MIDI och den har en, liksom en display också. Det här var värt att vänta på tycker jag. Det är en mm. riktigt, riktigt cool pedal. Mm. Eh, vet du vad den kostar? Jag tror den ligger någonstans om det var 7, 7, 7, 8 någonstans. Så ja, det är ju en, det är mycket pengar. en bra chans. Men det är, det är lika mycket som ett Discovery och det är bara Mono. Ja. Jag, jag, även om det är jättemycket pengar så finns det ingenting annat på marknaden. Ja, det är möjligen den här flower audio-burken som jag inte har testat. Eh, som gör liknande saker med två separata paths. Alltså mm. true stereo eh, med bucket brigades. Mm. Så att eh, den möjligtvis och till viss del dm med men jag känner bara just hur workflowen är på den här och hur man liksom kan ställa in och hur mm. åskådliggjort den är och hur, hur den ser ut och hur den låter. Jag tycker den är lite onödigt stor. Ja. Men, det, men jag förstår ju, man måste ju kunna komma åt och pilla. Och, ja, liksom. för att har du mindre pedaler då är det mer att alltså, du har ju fortfarande liksom dubbelkommando. Du håller nere liksom, eh, eh, av och på-knappen och sen har du dubbelfunktioner på en del. Men har du ännu mindre så blir alla rattar dubbelfunktioner. Mm. För nu har du ändå separat feedback till exempel. Som gör att du kan komma åt den grejen utan att behöva liksom hålla ner en sida. Nej ja. äh, men Den får fem tummar och fem tummar helt enkelt. Ja, faktiskt. faktiskt. Den är riktigt cool. Så, ja, titta in och prova den. Ja, och det finns massor, massor, massor med ljudvideoklipp ja. eh, på YouTube om den här pedalen. Ja, absolut. Av fantastiska spelare och ljud. Ja. Så, eh, nej men som sagt var, ja. eh, kolla in den här. Det är tips. Yes. Ja, tack för idag. Tack för idag. Ha det gott på. Hej! Hej då!